Då är alltså välkommen till presskonferensen efter matchen mellan Växjö Lakers IK Oskarshamn. Börja med det borta laget. Martin, vad säger du om kvällens match? Ja, jag behöver inte analysera den så långt, utan det är bara för dåligt. Och det är så mycket som inte är på nivå, så att det är inte värt att gå igenom. Utan jag är glad att det är ett break här nu, så vi kan på något sätt se oss själva i spegeln, höja nivån på allt vi gör och vara ett lag som tror tillsammans på det vi gör. För just nu så är vi oerhört lättstukade, och tycker det syns idag efter 1-0 att vi blir oroliga och möter ett jättebra Växjö, absolut. Men vi känner inte igen oss i att inte ta motgångarna bättre än så. Så att, tillbaka till ritbordet, vi måste se framåt, vi måste göra det mycket bättre än vad vi gör idag. Tack så mycket. Jörgen, vad säger du? Ja, jag är såklart nöjd med matchen. Vi får lite powerplay-tid, vi gör mål i powerplay, vi får många fina mål och det är många som hade kul ute på isen. Och det behövde nog vi också inför ett uppehåll, tror jag. Så att lämna en sträcka match på det här sättet, det stärker oss såklart, så att, det tar vi jättegärna. Tack så mycket. Några frågor? Ja, Jörgen, några ord om Marcus Sylvegårds insats. Jag tror han är väl inblandad direkt eller indirekt av 5 eller 6 utav de 6 eller 7 första. Ja, nej, men alltså, jag tyckte det var bra coachat av Niklas Ram i powerplay. Vi fick inte upp tempo, tycker jag, i de första powerplayen. Han gjorde några förändringar och Marcus var en del av de förändringarna. Vi fick utdelning, det var jättebra. Han har ingått i vår toppkedja hela säsongen, för det kan vi kalla dem. Han och Kalle tillsammans med först monologen och nu Tobias Rido har ju hjälpt oss jättemycket. Så att, väl förtjänt och extra kul att få en sån explosion idag. Att det rinner iväg och sådär, det är ju en sak. Men kan du beskriva hur är liksom känslan i gruppen där när kommer 7-1, kommer 8-1, kommer 9-1? Liksom? Ja, jag tror att de ser möjligheter. När man är låst så ser man ingenting, man är stressad. Och när det ser ut som det gör nu i slutet på matchen så är man ju helt avslappnad och tycker att man har massa tid och massa möjligheter att passa pucken. Och det är klart att alla trivs i en sån situation. Dum fråga kanske, men vi pratade igår om att det är viktigt att gå in med en bra känsla in i ett uppehåll. Hur är den där känslan nu? Ja, men den är ju fantastisk givetvis nu när vi sitter här. Givetvis så är det ju lättare att gå in i ett uppehåll med en vinst, och det fick vi. Och det kommer vi ta med oss och ha någonting att bygga på, så det var skönt. Det har varit lite omtalat här, en situation också i mellanperioden. Fråga till er båda, Jacek's matchstraff. Har ni någon kommentar, Jörgen? Nej, ingen kommentar. Martin? Yes, Helman Nordsporten. Martin, det känns lite som att när ni får in ett mål där i boxplay, 3-1, det är ju Jacek som gör det och sådär. Och kanske en tung första period, men kanske får lite momentum där, klarar av 2 boxplay och sådär. Och sen kommer det här matchstraffet. Vad händer där liksom i laget när en sån sak inträffar liksom? Nej, men direkt så händer väl ingenting. Vi behöver försvara oss i boxplay. Vi har spelat bra i boxen fram dit. Klart det är surt, men det är ju bara att försöka hantera läget. Det ringer ju ganska direkt där, tror jag, om det är 30 sekunder in eller något liknande. Så den är väl tuff att få. Så tycker jag vi reder ut väldigt länge och ganska bra. Och sen med några sekunder kvar så lyckas de få dit ytterligare en. Det är klart, det hjälper ju inte energin i gruppen på något sätt. Utan det blir en jobbig kväll efter det. Det är ingen snack om det, är jobbigt redan innan, men det blir riktigt jobbigt. Så att, resten har ni sett själva. Det rann iväg och det är ju aldrig okej. Och vi vill såklart stå för något helt annat, och det får ju såklart ta tag i på en gång. Ja, men vad pratar man om inför den tredje perioden när man kanske har det underläget? Det kanske är svårt att säga, ja, men nu vänder vi det här när man har den uppförsbacken på något sätt. Men för att inte få det liksom att rinna iväg, vad pekar du på då som huvudtränare? Jag tycker ju att innan utvisningen börjar falla där så ser vi lite bättre ut och tävlar mycket bättre i början av andra än vad vi gör i slutet av första, som jag tycker vi faller ihop också. Så jag tyckte vi liksom hade på något sätt börjat få lite liv igen. Så vi försökte fokusera på prestationen därifrån såklart.
Vi satt ju utvisade även då, så det började med att det rang i arslet direkt in och kanske spräckte bubblan på den energi vi försökte skapa och liksom försöka ta oss in i matchen på något sätt. Men vi pratade om på något sätt att vinna fler kamper, försöka skapa lite längre anfall som vi gjorde de få minuterna när vi spelade vettigt bra idag. Men ja, vi ser vad som händer. Vi blir väldigt små och oroliga och börjar snubbla och slå bom på puckar som är standard för oss. Så att, det är klart vi hamnar i affekt i hela den här situationen. Så att, det är mycket känslor inblandande och 90% av hockey när man är på den här nivån det är mentalt. Och vi håller inte ihop det mentalt i matchen, ska jag säga. Salle var tillbaka idag och nu kommer ett uppehåll här. Och, ja, Wagner har ju landat i Sverige och kommit till er. Hur bygger man vidare nu för under uppehållet här nu med lite nya tillskott och sådär också? Kan det vara behövligt för gruppen i ett sånt här läge? Ja, definitivt. Vi behöver ju på något sätt se till att hitta någonting vi kan lita på, något som vi tror på. Och på något sätt också bygga upp den här mentala styrkan att håller vi oss till planen så kan vi spela bra. Vi behöver inte forcera våra beslut och så vidare, för att man ser i SHL misstag på individnivå liksom, man blir lite het i något läge eller någonting, så blir man slagen och sen gör de här bra spelarna mål. Så det funkar så mot alla lag, så att det gäller hela tiden på något sätt vara kontrollerat aggressiv, kliva ut rätt i situationer, men också ibland bara fördröja en situation för att se till att få liksom folk på rätt sida pucken. Och de grejerna kräver självförtroende och en närvaro, och vi måste bygga upp det från grunden nu. Ja, precis. Och kanske svårt så här direkt på en sån här torsk, men nu pratar mycket om att ni måste hitta identitet. Hur är det du vill se ditt IK Oskarshamn spela här efter uppehållet? Ja, men att alla prioriterar försvarsspelet först. Vi behöver ju se till att släppa in färre mål. Det är inget att snacka om. Vi vet att vi skapar målchanser. Det behöver vi inte oroa så mycket över. Men vi behöver alla göra klart allting, alla defensiva situationer först. Och så måste vi tävla mycket hårdare oavsett vad det står på tavlan. Så att i de här duellspelen, göra klart sin situation. Spring inte och hjälp någon annan, utan gör ditt jobb först. Så kan vi reda ut resten sen. Så att det är liksom ABC för att elitidrotta i lagsport där det finns duellspel liksom. Och det måste sitta, men det gäller ju alla lag som går tungt. Det är oftast där det börjar brista, man börjar tvivla, man börjar bli osäker på vad man ska göra fast man egentligen vet. Det är det här mentala spelet vi behöver hantera bättre. Tack så mycket. Vi tar och avslutar presskonferensen där. Tack.